Jag behöver få ut min namn på gatan, okej? Okay? Street cred, du vet. Gissa vad jag ska göra ikväll, Janne. Jag ska fria till Nellan ikväll. Oh. Nej! Till asken där, den sitter helt fast. Och till slut kommer han att explodera. Jag skulle kunna fixa Janne. 100 000. Jag kom på en idé. Mannen, vi ska råna bank. Mannen, vad gör du? Varför tar du nummerlapp för? Lägg pengar i väskan så kommer inget hända dig, okej? Okay? Vi hanterar inte kontanter på den här banken längre. Va? Va? Swishar ni? Kom igen, era jävlar! Så här har jag byggt upp en yrkeskriminell karriär. Sen jag träffade dig så har vi kidnappat en snubbe. Vi har försökt råna till bank. Och jag har nästan fått min fucking skalle bortblåst. Fuck you! Jag hatar fan det med. Alltså vad fan är det som händer, mannen? Gör de ett jävla geni. Nu ska vi sno pengar från kriminella gäng också, eller? Kriminellt gäng? Vilket jävla kriminellt gäng åker runt med Segway? Ja, goda nyheter, grabbar. Vi har nått klimatmålen för i år.